Du startar det. Åh, nej. Okej. Oh, heck no. Hey, jag bor i tomten. What? Okej, ska vi hitta en annan del av saker som vi kan ta oss in på. Okej. Kan inte komma igenom här i alla fall. Nej. Ja, nej, det gick inte. Jag hittar något. Det är något där. Något åkte precis runt där. Gå dit, gå dit, gå dit! Du går först. Oh jävlar! Nej, nej, nej! Jag tror det är en del av... Jag ska gå här. Lägger G. Jävla. En läcker G. Vi får en dörr som är låst. Alltid ett dåligt tecken. Vi ska in här. Det ska vi inte alls det. Här varför då? Här, här, här. Mamma. Okej. Tänkte du det här? Ja, inte smart. Nej. Öppna dörren. Hello, is FBI. Can you open the door, please? Den öppnas och stängs. Okej. Och vad tog du vägen? Vad tog du vägen? Var är du? Åh, för fan. Okej, hitta nyckeln, hitta nyckeln, hitta nyckeln, hitta nyckeln. Det är något här. Va? Kom. Genom. Klockan. Var är nyckeln? Ja, det är det. Låt på sängen. Åh nej. Åh nej. Ben. Nej, jag är låst. Hey, what is this? Varför? Ja, du ska gå in där och så... Gå in där. Oh, vad händer där? Vi ska in här. Hej Nissan, är det Nissan? Jag blundade där. Nej! Åh oh, nej. Nu är jag precis bakom dig. Åh oh, nej. Det här är inte vad jag trodde.
Liten miss, jag glömde förklara vad man skulle göra här i den här mappen, så det man ska göra är sätta på 6 styckna kameror, sen springa därifrån så fort som möjligt. Jag har en klocka, det är inte så bra. Okej, vi ska få lite bra ställning här. Så spelet blev glitchat, jag slutade spela det självklart då, men stor överraskning om några timmar, så glöm inte bort att titta på YouTube-kanalen hela tiden. Hejdå!